Peter van Dalen påpekade att den senaste gången parlamentet agerade i frågan var 2013, då EU antog en resolution som fördömer den systematiska statskontrollerade organskörden från samvetsfångar i Kina. Han sade på en konferens i Bryssel om organskörd att en sådan passivitet var oacceptabel. van Dalen sade att en viktig faktor för EUs tystnad har varit dess nära ekonomiska relationer med Kina. I juni 2019 sade en oberoende tribunal i London enhälligt att dödandet av samvetsfångar för organtransplantation har pågått i Kina i åratal och att gång med säkerhet är en källa, förmodligen den huvudsakliga källan till organ för organplundring i betydande skala. Vandalen sa att en utfrågning i ämnet kan komma att äga rum under den kommande månaden.